Iniciar a grabar. Hej! Hej! Okej, okej. Tjenere! Tjenere! Det är hej på svenska. Okej, okay, ja. Så jag sa vi lär massa svenska nu. Ja, men det är bra. Ni är alltså Marcus och Martinus. Berätta lite om er själva. Vi är 13 år gamla. Vi kommer från Norge och så långt så har vi kommit ut med 2 album. Och ett av de ligger på topp 3 på VG-lista, topp 20. Det är liksom det största i Norge då. De mest spelte album i Norge då. Vi har ligget på första plats då. Mm. Så liksom de som ligger före oss, det är Justin Bieber och Adele. Vi ligger före One Direction då. Vilket är ert bästa dance move? Ska vi visa det? Jättegärna. Vi kan börja och lära oss det där, inte sant? Du tar först fram foten. Nej, Martinus, du var bättre på att lära. Okej, så först fram den. Sån, sån. Och så sån. Okej, okej, jag fattar. Sån, sån, sån. Ja! Herregud! Du är kämpfing. Och så lite fortare då. Sån. Klar, färdig. Nu prövar vi. 1, 2, 3. Nice! Jag gjorde lite fort. Okej, okay. Ja, men det är bra. Du är väldigt fin. Väldigt bra. Det är första gången för er ni är i Sverige. Nej, det är inte första gången vi är i Sverige. Vi har varit många gånger i Sverige, men det är första gången sån intervju. Ja, sånt. Så vi måste ju säga si att Sverige är väldigt fin plats. Det är det. Mm. Kommer det sig att ni sysslar med musik? Hä? Hur kommer det sig att ni börjar hålla på med musik? Vi var i Thailand, så var det en man som skulle ha en konsert där då. Och så hade han lyst att ta upp någon på scenen och spurte de som jobbade där om det var någon som skulle vara där som ville vara med och sjunga. Så sa ju de som jobbade där att vi var väldigt glada att sjunga, så han kunde ta oss med upp på scenen då. Och ja, det var väldigt kul. Så var vi med och sjungte, och efter det så var det sån, han sa dere borde melde dere på Melodi Grand Prix Junior, MGP Junior. Karriären vår på det. Vi var vi här. Ja, vi vant ju Melodi Grand Prix Junior då, och så hade liksom bara gått bättre och bättre, så det är helt fantastiskt hur sen liksom allt startade. Ja, och nu är vi ju här då. Det var 2012 ni vann va? Ja, det var det. Ni är ju tvillingar. Det är ganska svårt att se skillnad på er. Vad skulle ni säga är era olikheter? Jag har en föfläck här, visst du ser här akkurat där en prick. Och så har jag här där en, ja, det där. Okej, det där, och så har jag en föfläck här, och så är jag lite smalare i ansiktet än han. Ja, och så har han lite kortare hår. Jag är lite längre hår då, och så är jag lite högre än han. Så är Nej, Marcus. Kan ni inte berätta om låten? Vad handlar den om för er? Den handlar liksom om att vi har sett en jentevärda som var lite som fin att få lite stöt i det. Vi fick liksom lite stöt, så vi blev lite elektrisk när vi såg det. Så då heter sangen Elektrisk. Vad är det roligaste ni vet? Vi har ju varit på VG-lista, uppträtt där för cirka 100 000 människor, och det var helt sjukt. Du kunde liksom inte se en plats utan att det var människor där. Det var helt sjukt. Det var wow. Vad är eran inspirationskälla? Jag har ju sett upp till Justin Bieber var det liksom lite för då, och så har du Justin Timberlake, du har Bruno Mars och lite sån det går i då. Hur gör ni när ni skapar musik? Vi är ju väldigt sån, vi hör på massa forskjellig musik, och så liksom tänker vi har lyst att ha lite sån musik och så lite sån musik, och liksom sätta samman då och pröva att lägga något av det samman med producenten. Så vad har ni nu att se fram emot? Vad är ert nästa steg? Ja, hvis, i 2016 så ska vi ju börja med engelsk, synge engelsk. Vi har allerede varit i studio och spelat in någon engelska låtar. Vi har varit i LA och spelat in. Och så ska vi till våren, så kommer det till att komma ut engelska låtar. Så det blir roligt. Ja, vad kul. Vi ser verkligen fram emot att få höra era låtar på engelska och era norska låtar. Jättestort lycka till er. Tusen tack. Hello, we are Marcus and Martinus. Remember to subscribe to this channel, Rupine TV. Yeah. Adjø spinner meg i transe, jeg blir glad, kjenner kroppen danse, det er ikke bare det. Kjenner gniss når du går imot meg, jeg blir helt crazy av det, og hjertet hopper opp og ned.
Vi suser ned mot stranda Og sola gjør oss varm Vil du holde med, Anna? Så skal jeg vise deg charm Du elektrisk Du gir meg støt når jeg tenker på det Du fantastisk Har jeg sjans hvis jeg smiler mot det